Hallå allihopa! Hej! Då är vi hos Dominik och Kajsa igen. Ja. Det var ett tag sedan vi var här. Och ni har verkligen kämpat på, ni har jobbat på. Så nu är ni uttråkade och redo för nya grejer. Oh ja. Så idag så ska vi faktiskt göra så att vi ska börja gå. Med sadel. Med träns. Eller inte med träns, utan snarare med sidbyglar och alltihopa. Så ska vi ta och börja röra oss framåt och se och lära henne att tryck är ingenting farligt. Utan man kan gå framåt bara ett steg eller två. Ja. Så det tänkte vi att vi skulle göra idag, så att ni får hänga på. Och vi kör igång, eller vad säger vi? Det gör vi. Dominik och Kajsa har redan värmt upp med det som ni brukar se. Så att vi kör! Så, då kör vi igång med det som vi brukar. Vi tar och kollar av damen så att hon är med oss. Och det Dominik sen kommer göra, det är att hon kommer klämma ihop sina små piffiga kinkalvor. Och sen så kommer hon att spänna låren. Sen kommer hon i sin tur spänna vaderna. Och till sist så kommer hon lägga på skänken. Och det enda vi ska begära, det är ett steg framåt. Och sen så kommer hon att wiggla med repet. För att liksom få stopp. Mm. Så det du gör nu är att du börjar med att du spänner rumpan. Och sen så spänner vi efter att vi räknar, precis som vi brukar göra med faserna, 1, 2, 3, 4, 5, så lägger vi på låren. 1, 2, 3, 4, 5, så lägger vi på vaderna. 1, 2, och så wigglar vi med repet. Så, snyggt! Härligt! Och allting ska ske liksom calm, cool och collected. Det är det enda som vi liksom är ute efter. Det är jättejobbigt. Nu ser vi också liksom att hon börjar och kippa med ögonen. Hon börjar att ta in. Och då är det ännu viktigare med de här pauserna, om man säger så. Att de liksom får stanna och ta in, även fast man är jättesugen. Liksom bara, ja, nu kan jag rida iväg. Så att de här pauserna är så oerhört viktiga. Ja, de är jätteviktiga, eller hur Kajsa? Men ni ser att hon kippar mer och mer liksom med ögonen. De blir mjukare och mjukare. Och ge henne den här tiden, som sagt, så ger vi en ännu bättre grund för det som komma ska. Så min tanke med dagen, det är ju helt enkelt att vi ska kunna gå upp och ner för backen. Inte mer än bara några steg. Och som sagt var, unghäst i repgrimma och du rider. Jaha. Ja. Tänka sig ska. Det behöver inte vara konstigare än så här. Lägger man en bra grund som du har gjort nu och verkligen kämpat med den. Och lagt 310% själ och hjärta i det, som sagt. Då får du tillbaka det. Och det har du ju märkt också på de sakerna som du får tillbaka utav henne tillitsmässigt. Så har du ju märkt andra saker som du kanske inte upplevt förut, som att hon lägger sig bredvid i hagen och sådana saker. Det är en tillitsgrej helt enkelt. Att lita på sin ledare och sin människa. Så, då frågar du igen. Ja, jag försöker klura sig om vad det är du vill. Sakta men säkert så kommer hon att förstå vad du menar. Och det här har att göra med att vi vill inte att hästen ska drabbas av panik, övertryck. Nu ser vi att hon vill försöka mer. Men då säger vi bara det att nej, nej, nej. Vi vill inte ha mer än bara ett eller två steg. Och därför är det så viktigt att lära in det här med start- och stoppknapp. För att där kom det där svaret som jag pratade om, att de gärna vill gå vidare. Och det behöver de inte göra. Utan det är bara ett eller två steg i början. Så det du kommer göra nu är att du kommer gå fram till pallen och sen kommer du hoppa av. Och sen så kommer vi ge henne en liten, liten paus med dig av ifrån ryggen. Varsågoda! Så fort hon tar stegen så släpper du efter på trycket och reglerar farten med wiggle, wiggle, wiggle. Och sen är du välkommen ner.
Ja, du behöver inte hoppa. Du kan hoppa av åt det här hållet. Det gör ingenting. Ju mer aviga saker vi jobbar på, desto bättre är det. Så får hon liksom en liten mental paus nu. Och tänka igenom vad det är vi har gjort. Det går bra att smälta informationen, sa hon. Ja. Mm. Och det ska alltid kännas lugnt, tryggt. Och liksom, det ska inte finnas någon stress med någonstans, utan det ska hela tiden ske med trygghet. Även om det är så att man sitter på en unghäst i repgrimma. Många kan tycka att det är oansvarigt att ha en repgrimma på en unghäst. Men det beror alldeles på vad du lär en häst. Vad du lär in. Och är det enda som de har lärt sig från början, då sker det så. Och då är det de lär sig. Och då använder man sen tränset till en förfining utav ridningen sen. Och istället för att man ska börja bångla runt dem med ett träns och med ett bett som de kanske inte sen förstår. Utan då lägger man på träns och bett sen och lär dem att man lär sig själv också att använda bettet på ett ansvarsfullt sätt. Istället för att man måste använda det som start och stopp. Ja. För då kan de redan start och stopp och då kan man använda tränset till någonting, en helt annan sorts förfining. Och det är det vi oftast vill när vi ska rida dressyr eller hoppning eller terrängritt eller vad vi än vill göra, som sagt. Så är det ju det, är det som ska vara det finliret. Men oftast används det inte till finlir. Nej. Och det här är också jättebra saker att öva på. Att det behöver inte vara mer märkvärdigt än så här. Fick vi lite extra träning? Jättebra! Super! Lite extra träning. Varsågoda! Då tänker vi som sagt att du spänner upp kroppen och så fort det är så att du vill att hon ska stanna, då tar vi och slappnar av. Hela kroppen blir som en hösäck och så wiggle, wiggle, wiggle. Tar vi bara precis några steg så att hon lär sig start och stopp. Och det är inte bara att gå iväg och hitta på egna saker. Det är väldigt, väldigt viktigt. Framförallt på unghästar att de lär sig förstå det. Och ingenting får liksom ske med rädsla. Ingenting får ske med hårda metoder överhuvudtaget. Och det ser vad mycket hjälp du har nu att du har svingat det där repet så många gånger. För nu är det ingen grej för henne längre. Och du kan styra henne både från höger och vänster sida. Och när du känner dig redo igen så tar vi nästa steg. Precis, så tar du bara några steg och sen så stannar vi. Snyggt! Ta ett djupt andetag själv, slappna av i kroppen så att du känner att du är avslappnad ända från hårstråna på huvudet hela vägen ner till fötterna. Och det kan man påminna sig själv om många gånger, den här avslappningen, så att man inte ger hästen något extra tryck. Och skulle hon gå iväg av någon anledning, då gör vi en mental böjning tills det så att hon stannar helt enkelt. Ja, du tycker det är onödigt att stå still. Och då lär man dem också att vara ansvarsfulla, att inte handla på eget bevåg. Och att det samarbete som gäller, det är inte solonummer som gäller. Och då slipper man bockningsserier, man slipper att de tar saker och att de gör saker som de själva sen inte klarar av. När du känner dig redo. Vi väntar bara på avslappningen så att allting sker som sagt, vad som jag sagt tidigare. Allting sker ur avslappning, inget spändhet, inget trassel, ingenting sånt, utan det ska ske liksom ur avslappning och det vi ber om.
Försök att slappna av i benen om det är att du vill att hon ska stå still. Och det här är också en del av den kroppskännedomen som vi kommer att jobba på sen också. I ridning och vad man nu som sagt vill göra, om det är hoppning eller dressyr eller vad man än vill göra som sagt, så behöver man också ha en kroppsmedvetenhet. Vad säger min kropp och när säger den någonting? Och på vilket sätt uttrycker den sig och på vilket sätt förstår hästen mig på när jag gör de här sakerna? Så håll dig alltid där hästen känns trygg. Och sagt, nu såg vi att hon stressbajsade och då är det sagt, då tar vi det inte längre, utan då blev hon otrygg när vi kom fram till bilen. Det var hennes trygghetszon för idag. Då håller vi oss här, då tar vi inte mer. Och vi ser att hon blir mer och mer upprörd om man säger så. Då gör du också som så att redan där, istället för att bråka med henne, så kan du göra så att du hoppar av. Du hoppar av där du är just nu. För att vara med henne tillsammans på marken där du är just nu. Så att du blir en trygghet för henne, så att hon inte känner att det blir för jobbigt. För du ser att hon tycker just nu att hon söker väldigt mycket kontakt. Hon tycker att det är lite jobbigt. Så att då får vi som sagt vara med henne. Och det är så att vi hade fortsatt uppe på ryggen vid det här tillfället, då hade det blivit ännu tuffare och då blir det en grej utav det. Som kan utspela sig på en mängd olika sätt. Så att då är det viktigt att erkänna det och visa dem att det är helt okej, jag hoppar av här nu. Tar du med henne upp hit? Så att vi liksom är på en trygg plats för henne. Nu fick vi ju som sagt lite extra störning med hjälp av de söta fåglarna precis i buskarna, vilket inte hjälpte. Då märker vi att när hon kom tillbaka till sin trygga plats så kom det mer avslappning på en gång. Och det är viktigt att man erkänner att man ser de här små signalerna istället för att börja bråka med dem. För bråket ger istället stress. Och då var det liksom bara den här plätten. Tanken var ju som sagt att gå hela vägen ner till buskarna där nere. Men det blev för mycket för henne. Då ser vi det i god tid och så återvänder vi till en trygg plats istället. Och ger henne tiden att smälta det. Och som sagt, kråkorna hjälpte till i buskarna. De körde en extra liten störning idag. Och det är sånt som kan hända. Så det vi väntar på nu som sagt, det är att damen ska smälta det här. Vi får mängder av störningar idag. Det är bilar och det är kråkor och det är lite allt möjligt. Ja, här är vi ju sist med. Jag tänkte säga det, vi kör hårt. Extra störningar är våran grej. Åh, sån, det här var jobbigt. Jag är på väg, sån, jag är på väg. Men huvudsaken är att man liksom, att hon får, när man ser att det har kommit en sån här grej, att hon liksom får tid att smälta det mentalt, fysiskt och känslomässigt. För att annars så kommer vi inte få henne med oss på något annat sätt. Nej. För har vi inte med henne mentalt och känslomässigt, då kommer kroppen fortfarande vara spänd. Mm. Och ur avslappning, det är då form först kan komma. Men hur hon ska bearbeta allt det här, det är liksom det är det vi ser nu helt enkelt. Att det kan röra sig om dels minspelet, kroppsspråket, öron, alla de här sakerna. När man tittar på det så ser man liksom att det är en upprördhet. För att hon försöker sortera. Mm. Och det är en... Jättebra. Nu börjar vi tugga och slicka och försöka gäspa lite. Fick vi lite extra hjälp av blåsten också. Och det är den reaktionen vi vet att hon brukar få. Så att det är inget konstigt egentligen. Det är bara att man får aldrig gå över gränserna för vilken häst som helst. Det gäller inte bara unghästar, utan det gäller alla sorters hästar. Ja. Att man inte går över deras begränsning eller deras comfort zone så att säga.
så att man jobbar ur stress och spändhet, utan att man alltid jobbar mentalt, fysiskt och känslomässigt med avslappning. Och när man, är så att man, när man har jobbat så mycket som du har gjort med alla de här olika sakerna, så är det ju också det att du känner igen minsta lilla spänning som kommer. Och då kan man avbryta och börja om på nytt istället. Så att man vet att man alltid jobbar från den punkten. Många får ju istället då jobba med en häst kanske som är 5-6 år gammal, som man inte vet egentligen vad den har för mentalt, fysiskt och känslomässigt, var de liksom är någonstans. Utan de har oftast en arbetskapacitet som liksom är att man hoppar upp och sen så rider man vidare. Men de hästarna skulle behöva börja om från början igen med varje ny ryttare de kommer till. Så tar ni och går en sväng, just den biten. Så att hon ser att det är ingen fara. Allting sker lugnt och metodiskt. Och det Dominique gör nu, det är att hon visar att start och stopp längs vägen. Ner till buskarna nere i backen. Och sen så kommer hon komma tillbaka upp igen. Så att Kajsa kan känna en trygghet vid bland annat buskarna som det spökade runt i. Och andra saker som har skett. Så att allting sker mentalt, fysiskt och känslomässigt avslappnat. Så att man alltid har hästen med sig. Jättebra. Det du ska göra, som sagt, vad du lyssnar på din egen magkänsla hela tiden, så att du har både dig själv och henne med dig. Minsta lilla man känner en oro, att man känner den här i maggropen att oj oj, oh, nu vet jag inte riktigt om jag pallar. Då stannar man och så hoppar man av. Dels så räddar det hästen, dels så räddar det dig själv. När du känner dig redo. Jättebra. Oh, så, det här var jobbigt. Kände du sucken? Ja. När du är redo. När du känner att du är redo. Och anledningen till att hon lägger till en liten kurva där, det har att göra med att hon fortfarande känner en viss oro. Och då kommer det, som sagt, inte gå rakt längre, utan då kommer det gå lite höger, lite vänster, lite höger, lite vänster, lite höger, lite vänster. Precis som du gjorde med jojo-leken, vet du, att hon svängde av. Och det kommer utav den här att de känner sig osäkra. Det har helt och hållet med det att göra. Då kan det bli krokigt. Jättebra. Var noga med att du slappnar av själv i kroppen, att det är som en liten hösäck. Så att hon känner att hon inte får något extra tryck, om man säger så. Jag kan själv se till exempel här bak vid svansen, om man tittar på den, så är den lite spänd och ligger åt sidan. Mm. Så att hon är fortfarande spänd i kroppen. Det är inte konstigt, vi har precis börjat med det. Ja. Så det är inget konstigt.
Men jag skulle misstänka som sagt var att om några dagar eller inom någon vecka när ni har jobbat med det här, med tanke på att du jobbar med det varje dag, så har det lagt sig. Ni kommer kunna gå längre och längre och längre snuttar, om man säger så. Och innan du vet ordet av det så är ni nere i paddocken. Och det kan som sagt vara gå fortare eller snabbare, som jag har sagt tidigare. Så kan det som sagt vara, allt kan gå på en vecka eller så kan det ta en månad. Allt utifrån hästens förutsättningar. Ta ett djupt andetag själv. Så ja. När du känner att du är redo. Så känner du efter själv nu också hur det känns när du kommer fram till där vi hade en stressbajsning. Vad som sker mentalt, fysiskt och känslomässigt. Åker huvudet upp? Hur känns hon i kroppen? Är hon spänd? Och så vidare. När du är redo. Och du säger att hon frågar dig väldigt mycket. Och då är det viktigt att vi liksom respekterar den och visar att det är helt okej att ha den där. Att ha sin comfort zone närmare stallet när man gör en ny sak. Nu börjar det komma in grejer i hjärnan. Det är viktigt att avsluta när det känns som bäst. Man känner att det finns avslappning. Så, då har vi jobbat lite grann med de första stegen till ridningen. Hur känns det? Bra. Även om jag inte kom så långt som jag hade hoppats på. Nej, men som sagt, det är ju en process. Att göra det här, speciellt med en ung häst. Men att allting sker i avslappning, harmoni. Att man gör så att man ser hästens begränsningar hela tiden. Och det är det ni kommer jobba vidare på nu. Några gånger per dag, de gånger när det går. Ja. Och så ser vi hur fort det tar. Det här det kan som sagt vara ta, precis som jag sa förra gången, det kommer att kunna ta allt från några dagar till en vecka till upp till en månad, beroende på hur hästen har det med sin hästlighet och så vidare, vad den behöver för trygghet för att kunna leka vidare. Mm. Så att Dominic och de har nu jobbet framför sig här att fortsätta. Yes. Men jag tror att det är ett labor of love. Så nästa gång kommer vi fortsätta med mängder av andra roliga grejer. Och jag tror inte att det kommer ta så lång tid som sagt. Jag ska klia. Ja, det är bra. Ja, då är det bra. Men för den här gången så säger Dominic, Kajsa och jag. Hej då!